Aj! Varför vill inte nålen gå igenom? Ligg still nu, Isabel, annars kan jag inte... Aj! Åh! God morgon. Har du problem, Babar? God morgon. Ja, lite. Om jag bara kunde få Isabel att ligga still en stund. Aj! Jag ska hjälpa dig. Det där var väl bättre, min lilla vän. Åh, ja visst ja. Jag har en trevlig överraskning åt dig. Det här brevet kom nyss från en av dina gamla vänner. Det är ju från Marty. Det var länge sedan. Jag tänkte faktiskt på honom här om dagen. Jag tycker det känns som om det var igår som ni två träffades. Jag minns den dagen. Ni höll på att baka och jag var väldigt besvärlig. Och leka med dina vänner. Men jag har ju inga vänner. Babar, ser du inte att jag försöker baka? Och hur tror du att du ska kunna skaffa några nya vänner om du aldrig går ut? Åh! Åh, förlåt mig, det fixar jag. Nej, låt det vara, Babar. Det tar jag. Tada! Oj då. Rosigt. Efter det missödet så föreslog madame att jag skulle ta med mig snabeln och gå ut på en lång skön promenad. För att muntra upp mig lite så valde jag en ny väg. Och så småningom kom jag förbi ett gammalt skrotupplag. Det här är ju meningslöst. Man kan inte bara gå ut och bli vän med någon. Man kanske skulle skaffa hund. Nu var du allt illa ute. Löjligt. Hej, det har jag inte sett förut. Jag heter Babar. Och jag Marty. Du verkar schysst. Du skulle platsa hos baronerna. Baronerna? Ja, det är namnet på en hemlig klubb. Skulle jag få vara med i eran klubb? Ja, kom. Så jag följde efter Marty. Och så småningom kom vi fram till det mest fantastiska som jag någonsin hade sett. Ett klubbhus som var dolt högt upp i ett gammalt träd. Det är jättefint! Hemliga trappor! Jag trodde knappt att det var sant. Så ja, vänta lite. En hemlig signal, va? Ja. Va? Vem är det där? Har du glömt reglerna? Den här klubben är bara för medlemmar. Men han är ju med mig. Babar, hälsa på polarna. Hejsan. Marty, du har ju visat de hemliga trapporna. Och den hemliga signalen. Jean-Claude kommer att bli jättearg för att du har avslöjat alla hemligheter. Jean-Claude? Vår ledare. Och han kan vara rätt så elak. Men när han får höra vad du har gjort så blir det inga problem. Vad har han gjort? Han räddade mig från jycken på skroten. Oh. Och hade inte Babar gjort det så hade jag blivit hundmat. Jaså. Och det vill du förstås att jag ska tro på. Men det är faktiskt sant. Han räddade ju ändå livet på mig. Men vad gör han här? Jag tycker Babar har visat att han platsar i klubben. Vi får se. Vad var jag sa? Vi får se om man klarar inträdesproven.
Inträdesprov. Det är lätt. Det är det första provet. Klarar du det? Har du bara två kvar? Jaha. Du ska bara sitta i däcket och rulla ner för isbacken. Förlåt mig. Det är som Marty sa. Du ska ner för backen i det här däcket. Det är risbacken. Den ser ju inte så farlig ut. Nej, inte den backen. Oj, den backen. Kan jag inte göra ett skriftligt prov istället? Vilken lustig kurre. Men nu är det så att vi inte vill ha några fegisar i klubben. Jag förstår. Jag är klar. Heja! Vilken fart! Det är bra. Vänta, det är inte färdigt än. Hoppa, babar! Hoppa! Jag överlevde färden ner för Rysbacken och hade därmed klarat det första provet. Alla var mäkta imponerade. Ja, inte riktigt alla. Vad ska jag göra? Du ska hålla dig kvar på den där gamla tunnan tills vi har räknat till 7, fattar du? Det är lätt. Är du klar? Klar! Kör! Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Jippie! Bravo! Du klarat! Nej, lägg av med det där! Han har ju klarat! Nu får du lägga av! Inte förrän någon har tagit ett lerbad. Någon kommer att få sota för det här. Kom här, kompis, så ska jag hjälpa dig. Lägg av! Jag behöver inte din hjälp. Du klarade det här också. Men nu är det dags för det sista. Hoppa från höskullen? Gå ut med hunden. Va? Du ska gå, inte springa. Genom skrotupplaget alldeles ensam. Vad snackar du om? Det där är inte det tredje provet. Nej. Du har ändrat det. Så kan du inte göra. Han kommer att bli uppäten. Det är inte säkert. Han har ju fixat jycken tidigare. Så det verkar som om Babar inte har någonting att oroa sig för. Såvida inte. Han är en fegis. Vi ses vid skrotupplaget. Kom inte för sent. Där ligger hunden. Men var är fegisen? För sista gången. Han är ingen fegis. Om din hjälte vågar komma, ska vi se till att jycken blir balletten. Vet du vad? Den där hunden skulle nog inte vara så arg om du lät bli att reta den. Är du rädd, va? Nej, men jag tycker inte det här är schysst. Lägg av. Ska du vara med i klubben eller inte? Och varför tror du jag är här? Sätt igång då. Och han försvann för alltid. Det är bra. Lycka till. Tänk om han blir biten. Oh!
Så var det just med honom. Spring, babar! Såja, fin hund. Vi ska inte göra dig illa. Titta, här får du. Såja, duktig vovve. Ett härligt, saftigt köttben. Du klarar det! Nej, vad gör han? Bra gjort, babar! Vad smart! Det var inte dåligt. Såja, du är ju en snäll hund. Det gills inte. Se, du är ju inte duggilsken. Ha, vänta du bara. Men, vad är det med dig? Nej, lugna dig, lugna dig. Så det är du som har plågat min stackars jycke? Åh! Stopp, vänta! Hörru, vänta! Här åt pappa, kom! Vad hände? Vet inte, plötsligt blev han arg. Så synd då, din viktig Petter. Nu kan du glömma vår klubb. Varför det? Han klarar inte det tredje provet. Det gjorde han visste. Ja, det tycker jag också. Det verkar i alla fall som om vi andra tycker att han ska få vara med. Jaså? Det är faktiskt jag som bestämmer. Kör till. Ja, jippie! Bra! Heja! Ja, babar, du är med. Bye it! Kära baroner, vi har samlats här för att till denna hemliga klubb välja in en ny medlem. Är han här? Ja, han är här. Bra. Höger handen över hjärtat. Stå på en fot och lova sedan följande. Första regeln. Lovar du att ställa upp på polarna i alla lägen? Jag lovar. Regel nummer två. Lovar du att hellre äta sten än att skvallra på en klubbmedlem? Jag lovar. Regel nummer tre. Lovar du att lyda klubbledaren, alltså mig? Och om du inte gör det, lämna klubben och lev resten av ditt liv som en landing mask. Jag lovar. Då var det klart. Ja! Jippie! Så ja, det räcker. Nu ska jag vara möte. Möte! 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 Lyssnad! Första punkten. Jag är trött på att han på skroten alltid ska förstöra när vi är roligt. Och? Och på hunden som aldrig låter oss vara i fred. Och? Så nu ska vi utkräva hämnd. Vi ska bli kvitt. Är det någon som vill se en lila hund? Kan vi inte ta nästa punkt istället? Vad ska det vara bra för? Ja, varför kan vi inte lämna hunden i fred? Vi har gjort tillräckligt där borta idag. Det är jag som bestämmer här. Regel nummer tre. Lyd din klubbledare. Vi ses när det har blivit mörkt. Och den som inte kommer dit åker ur klubben. Jag vet inte om jag följer med. Jag tycker han går för långt. Jo, jag vet. Men det är ju han som bestämmer. Det är ingen fara. Det är bara en valp. Att måla hunden är grymt, Marty. Jag gör det inte. Men en tredje regeln då? Om vi inte lyder klubbledaren så är vi ute. Ja, vi åker ur klubben. Men vi är väl fortfarande vänner? De är de enda vännerna jag har. Jag har ingen val. Jag är din vän. Jag är ledsen. Jag är så glad att du har fått nya vänner, Babar. Är det fina pojkar? Jo då, de är bra. Få höra nu. Berätta vad du och dina nya vänner har hittat på för rackartyg. Inget. Det är sant. Vi har varit ute bara.
Jag tar det! God kväll. Det gäller ett klagomål. Och jag skulle gärna vilja tala med frun i huset. Vem är det, Babar? Är det någon av dina vänner? Babar? Babar, är det inte något som du borde berätta för mig? Vad menar ni? Polismannen sa att du var inblandad i något slags bråk vid skrotupplaget idag. Är det sant? Ja, kanske. Babar, det här får du förklara nu. Inbrott, och dessutom plågar ni en oskyldig hund. Inte jag! Jag ville bli vän med den. Det är inte vad hundens ägare har sagt. Det här är inte lik dig. Har dina nya vänner lurat dig? Jag kan förstå vad du går igenom nu. Det är viktigt att man kan lita på sina vänner. Och därför tycker jag att du ska fråga dig själv. Om de är dina riktiga vänner så låter de väl inte dig ta hela skulden. Jag kan berätta för dig att polismannen tänker hålla ett öga på skrotupplaget. Och om han ertappar någon på området igen så kommer straffet att bli kännbart. Marty! Jag måste varna honom! Så du kom till slut i alla fall, va? Ni får inte gå dit! Polisen var hemma hos oss idag. De bevakar skrotupplaget i natt. Va? Det är sant. Vi struntar i det här. Vi går hem istället. Går du på det där? Han ljuger. Han hittar på det där bara för att han är feg. Jag ljuger inte. Om ni går dit nu så råkar ni illa ut. Jag tänker hämnas på den där jycken. Ni får göra som ni vill. Men kom ihåg en sak. Om ni inte lyder, så åker ni ur klubben. För alltid. Följer du med? Marty. Jag stannar. Titt ut. Här är vi. I Byracka. Ge dig iväg! Försvinn! Marty! Jack! Pierre! Nej! Jag gillar dig! Ta dem istället! Hej kompis! Minns du mig? Lugna ner dig! Jag är din vän! Det verkar som om hunden inte tror dig! Håll honom borta från mig! Det är nog du som skulle ha hållit dig borta! Såja, fin hund. Är det du igen? Kom, vi sticker. Den här gången åkte du alltid hit, din lille bråkmakare. Ja, nu är han fast. Allt är hans fel. Jag försökte stoppa honom, men nej då. Han skulle absolut hämnas på er stackars hund. Jag tror nog det blir bäst om du följer med mig, Babar. Vänta! Det är inte hans fel. Tyst, Marty. Du vet vad som gäller. Hörre, du håller tyst. Är du också inblandad i det här, va? Alla är med, men inte Babar. Babar ville inte vara med, och alltihop är hans idé. Din tjallare, du är ute. Lägg av, det är du som inte platsar längre. Ja, förrädare. Det var schysst av dig, Marty. Inte ska du få hela skulden. Du är min vän. Nå, vad tycker du vi ska göra med de här härdade förbrytarna? Ja, jag tycker vi ska ge dem en ordentlig läxa. Ja, det här går ju riktigt bra, grabbar. Snart kommer ju här att vara färdigstädat. Jag tycker fortfarande han kom för lindrigt undan. Ja, men var är han förresten? Ja, det finns väl ingen värre straff än det vi har fått här. Så ja. Fin hund. Det är bra, Fifi! Fifi!
fot! Marty hälsar. Jag skulle så gärna vilja träffa honom igen. Det får du. Han kommer hit den 15:e. Åh, så roligt. Det kommer att bli som förr i tiden. Fast utan rackartyg förstås. Ja, vi är för gamla för sånt nu. Intressant, Isabel. Det ser ut som om Celestville-loppet skulle kunna bli riktigt spännande i år. Ja, det verkar så. Men barn, hur gick det? Det gick bra. Det är inte första gången som vi vurpar. Det var inte mitt fel. Det är Flora som inte kan styra. Ja, ni två körde för fort. Det var Pom som körde för fort. Jag bromsar ju före kurvan. Bromsa? Om man vill vinna Celestville-loppet så kan man ju inte ligga och bromsa. Det gör detsamma. Vi kommer aldrig att vinna. Jag slutar. Jaha, då slutar jag också. Jag med. Nej, ni får inte kasta in handduken. I alla fall inte förrän ni har torkat det. Jag är strax tillbaka. Tänk att förr i tiden så var det morbror Arthur och jag som brakade omkring bland alla buskarna här. Menar du att morbror Arthur har tävlat i Celestville-loppet? Vi tävlade tillsammans ett år. Tyvärr så var det samma år som jag förlorade. Har du förlorat, pappa? Jag är rädd för det. Jag tror jag börjar komma in i det här nu. Ja, det känns. Här kommer de.
trubadur. Är du beredd? Du också, Cornelius? Jajamensan. Jag hoppas att det går bättre den här gången. Nu ska du luta dig åt vänster i nästa kurva. Vänster? Ja. Jaha. Nu! Nej! Men... Vänster! Wow! Åh, oh, nej! Åh, oh! Oh, där! Ja, Arthur, en sak är säker. Vadå? Våra vurpor är läckrast i stan. Oh. Det är snåd. Det här är ingenting att skratta åt. Loppet går imorgon och ni och er nya partner kan inte ens hålla er på vägen. Och jag tar mig friheten att påminna om att vi elefanter aldrig har förlorat den här tävlingen. Babar, Arthur, hur gick det? Ingen fara. Och vi ska vinna tävlingen imorgon. Eller hur, Arthur? Ja, det ska vi. Tillåt oss att informera om vilka motståndare som väntar. Följande lag utgör det största hotet mot våra chanser att vinna. Först så har vi girafflaget, som har en klar fördel när det gäller att sträcka sig över mållinjen. Men problem vid andra ställen ut efter banan. Bläckfisklaget blir nästan aldrig trötta i benen. Men har en förmåga att ibland trassla till det för sig. Gorillalaget kan vara en aning besvärliga. Liksom krokodillaget. Sedan är det då ur sköldpaddslaget. Erfaret så... Men de är nog något för långsamma. Sedan har vi mullvadarna. Hängivna, men... Vi menar att de knappast har första priset inom synhåll. Och så slutligen noshörningslaget. Aj! Oh. Som leds av självaste kung Rataxes. Han utgör det största hotet. Till stor del på grund av att han är... Så stor. Precis. Men mest på grund av hans alltid så brinnande begär att, och jag citerar, vinna bucklan och köra ner babarsnaven i den. Fyll på, Basil. Ja, det vore ju toppen. Det är 5 minuters paus också. Hoppa av nu. Och sträck ut. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kör hårt, Basil. Magen, den ska bort. Lägg av nu, Basil. Men i höghet, om vi ska kunna vinna över Babar, så måste vi hitta tävlingstempot. Inte i år. Mina spioner har informerat mig om att Babar har fått en ny tävlingspartner i år. Den där ynkliga tjockhudingen Arthur. Åh, här kanske vi har en taktisk blunder. Och det bästa av allt, lille Arthur har aldrig tävlingscyklat förut. Celeste Vildbucklar är så gott som min. Pedal 2, 3, 4. Tramp 2, 3. Håll ångan uppe. Basil, håll din trut 2, 3, 4. Oj, de grabbarna var snabba. Tjena. Här var det hett. Mina fötter. De lymlarna knuffade oss. Ta ner cykeln, Basil. Vi har ett tungt träningspass framför oss. Det här går ju bra, Arthur. Fortsätt så. Som Cornelius skulle ha sagt, sakta men säkert. Vinner vi då? Nej, men vi vurpar inte. Hejsan! Va? Ajöken! Ah! Det var inte snällt gjort.
Cornelius sa ingenting om att de skulle vara med i tävlingen. Vad fort de kör! Vi har inte en chans. Kvällen före tävlingen var Arthur och jag så förberedda vi kunde bli. Men Pompadour och Cornelius tog inga risker. Vi gick igenom varenda kvadratcentimeter av banan om och om igen tills vi alla var färdiga att ramla ihop av trötthet. Lystring! 5 minuter till start! 5 minuter! Vad är cykeln? Kan du se den, Mel? Nej, Mo, men var kommer alla träden ifrån? Men se upp då! Pompadour, det är så spännande! Mikrofonen, Cornelius. Hoppsan, det var inte meningen. Åh, jag ber om ursäkt! Vilka klumpiga sadlar! Och gnisslar gör de också! Va? Åh, geparderna! Pompadour, varför sa ni inget om geparderna? De anmälde sig i sista minuten. De är tämligen otrevliga. För att inte säga usla och opolitliga. De gör vad som helst för att vinna. Har du hört vad de tänker göra med vår fina Celestville-pokal? Nej, berätta. De tänker använda den som spottkopp. Va? Oh. Limla, ers majestät, det kan vi inte tillåta. Nu gäller det nationens ära. Ni bara måste vinna. Ja, det blir en svår uppgift. Men vi ska kämpa. Eller hur, Arthur? Jajamensan. Sluta! Va? Förlåt mig, men jag fixar det här. Om vi får vara så järva. För sista gången, Pompadour. Arthur klarar sig jättebra. Förlåt att jag säger det, Babar. Men jag är benägen att hålla med Pompadour. Det är inte så att vi har något emot unge Arthur. Han är en bra pojk. Men vi är oroliga för att han inte är riktigt vuxen i en sådan uppgift som Celestville-loppet. Men även om jag skulle vilja ha någon annan då, var hittar jag någon så här sent? Ta vem som helst. Enligt min mening så är Arthur bara ett hinder. Inte visste jag att ni kände på det viset. Det är nog bäst ni tar någon annan. Arthur, vänta! Oj då. Det där var ju inte meningen. Ja, han blev ledsen. När jag fann honom så var han ganska dyster. Arthur! Hej, Arthur. Vad gör du? Ingenting. Du, Arthur. Jag vet att du är upprörd, men vi är ett lag. Du får inte svika mig nu. Du hörde ju själv. Jag skulle bara hindra dig. Det skulle du inte alls det. Du har ju tränat hårt och du har blivit mycket, mycket bättre. Jag behöver dig. Tack, Babar. Men vi har ändå ingen chans mot geparderna. Ja, du har nog rätt. Va? Ja, det är lika bra att jag också hoppar av. Men alla hoppas ju på dig. Du måste i alla fall försöka. Va? Åh, nu fattar jag. Du är smart, du, Babar. Så, då ger du inte upp. Nej, jag ger inte upp. Kompis. 1 minut till start. 1 minut. Mina damer och herrar, det drar ihop sig till start i Celestville-loppet. Kung Babar, eftersom ni insisterar på att unga Arthur ska vara kvar i laget kan jag inte säga annat än... ge järnet!
behåll du näsduken, Babar. För inte ett enda öga kommer att vara torrt när jag tar emot bucklan. Glöm det, Rataxes! Jaha, då var det dags. Ja, mina herrar, då kör vi. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. På det femte gäller det. Och på det sjätte smäller det. Ja! Fortare, Basil, fortare! Farväl, Babar! Nej, vad gör du? Tar ledningen, hoppas jag. Håll i dig! Annars släpp! Titta där, i sjögget! Lägg i en växel, Basil, och trampa! Nej! Så där ja. Det funkar alltid. Nästan alltid. Vad var det med? Ingen aning, Mo. Vart är vi på väg, Mo? Ingen aning med. Yeah! Coolest. Vad med nu? Här kommer en kurva. Ös på, Arthur. Vi tar in på dem. Ni ser törstiga ut. Vill ni ha lite att dricka? Nå, nej, vad snyggt! Annars åker de ju från oss! Tjockhudingar i riktning höger i 21! De tror de är något! Ös på nu, Basil! Det är en order! Nu ska de få smörja. Vad är det som händer? Basil! Vad hände? Vad hände? Ni rammade oss. Det är vad som hände. Jag rammade er två! Du är åtminstone stor nog att erkänna det. Jag är också så stor nog att lära dig veta hur. Arthur. Arthur, hur gick det? Bra, men jag sitter fast. Åh nej, Basil! Är något brutet? Åh, jag mår bra. Jag menar inte dig nu, jag menar cykeln! Ge mig bara en åra så ska jag ro oss ända till Fiskeskär. Ro 2, 3, 4. Kom nu, Arthur. Geparderna vinner. Det är ingen idé. Jag kan inte cykla så här. Nu vinner ingen av oss eller civilpokalen. Du menar geparderna spottkopp? Ja, det är inte mycket vi kan göra åt det nu. Vänta, ni två kör ihop. Va? Det är ingen dum idé. Jag är samma lag som en elefant. Aldrig. Det är Basil och jag är det. Oj, alle man är vid bordet. Hur är det andra alternativet? Då kör vi. Lättankar. Ser du dem, Pompadour?
Inte än. De ger mig inte en millimeter. Vad ska vi ta oss till? Se till att vi kommer närmare. Resten tar jag hand om. Nu ser jag något. Det är geparderna i täten. Och sen då? Vem ligger på andra plats? Babar eller Rataxes? Det är båda. Försök att komma lite närmare. Men så där får man inte göra. Det menar du inte? Jesus, vilda snablar! Varenda in i alla glödheta blånaglar! Hur vågar ni fuska bättre än jag? Vi var ju så nära. Nu kommer ju parden att vinna. En sjöman älskar havets våg. Hör vågornas brus. Det är Arthur och Basil. Öka, grabbar! Kör så det ryker, Basil! Geparderna fortsätter loppet till fots. Får de göra så? Jag inte vet jag! De är i kamp! Fortare, Arthur! Arthur leder! Geparderna! Arthur! Geparderna! Arthur! Geparderna! Det blir Arthur och Basil med en snabel längd! Ja! Det här är ditt fel! Mitt fel? Det var ju du som fuskade! Det är med stor glädje... För att inte säga med förtjusande förtjusning... ...som vi överräcker den eftertraktade Celestville-pokalen till årets vinnare av Celestville-loppet, nämligen unge Arthur och hans lagkamrat Basil. Bra! Bra! Tack, babar! För vad? Du vann. Ja, det har du rätt i. Nu hurrar vi för Arthur och Basil! Hipp, hipp! Hurra! Inte illa, men... Du och Rataxes är samma lag. Vilket skämt! Ja, när jag tänker efter så var det nog ganska lustigt. Men vi försökte i alla fall att komma överens. Om alla gör sitt bästa så har också alla chansen att vinna. Jag vet, det är den största bluffmakaren som vinner. Alexander, det var inte så mamma menade. Jag vet. Vi behöver inte bluffa för att vinna, eller hur? Nej! Kör hårt! Men glöm inte, sakta men säkert, så slipper ni vurpa. Och mamma slipper oroa sig. Thank you.
Tycker inte ni som jag att vi hoppar över lotteristånden ett tag och tar en åktur istället? Ja! Det där ser kul ut. Det där är ju för småbarn. Vi vill prova någonting annat. Vi vill prova något annat som är spännande. Vi vill prova den där! Pariserhjulet? Jag vet inte. Är inte det lite för stort för er? Nej! Det tar ju aldrig slut. Nej, och vi vill åka Parishjulet nu. Tålamod, ungar. Vi får vänta på vår tur. Men du är ju kung, pappa. Och vi är kungens barn. Kan inte vi bara gå och ställa oss först? Det vore väl inte schysst mot de andra, eller hur? Nej. Medan vi väntar så ska jag berätta om den gången när min otålighet ställde till det ordentligt. Den startade faktiskt ett helt krig. Ett krig? Ja, ett krig. Och det var på det här nöjesfältet som alltihop började. Vi hade just byggt färdigt nöjesfältet och väntade nu otåligt på den sista leveransen med utrustning från staden. Den måste på plats innan vi kunde öppna grindarna. Och de sista dagarna före premiären så hade Cornelius, Pompadour och jag själv den ansträngande uppgiften att testa att allting fungerade. Det känns nästan som att flyga. Hjälp! Gunga inte i båten! Vore det för mycket begärt att snarast få bli befriad från denna pina? Vänta lite. Det räcker, Troubadour. Full fart framåt. Oh! Yippie! Oh! Jag älskar det här stället. Men det kräver sannoliken ett starkt hjärta. Och en lika stark mage. Nu fattas bara den sista leveransen från stan, så kan vi öppna sen. Det var så sant, Babar. När det gäller den där leveransen. Vadå, Cornelius? Jo, den kommer inte. Kommer inte? Men den är ju beställd för flera månader sedan. Och den skulle ha kommit i tid, men dessvärre så har snöstormen blockerat bergspasset till Celesteville. Och nu har det blivit praktiskt taget omöjligt att ta sig igenom passet. Men kan vi inte öppna utan de här grejerna? Kommer aldrig på fråga. Åh! Vem har väl hört talas om ett nöjesfält utan lyckohjul, sockervadd och varm korv? Nej, Celestvilles invånare får nog vänta ett tag till. Är ni övertygade om er övertygelse när det gäller det här? Det går att ändra. Åh, Basil, Basil, Basil. Du förtjänar verkligen lite semester. Även om jag ogärna överlämnar ansvaret till, du vet vem, Basil. Jag hörde nog. Och det ska jag bara tala om att du känner inte, du vet vem. Helt så bra som du tror att du känner, du vet vem. Det här jobbet kan jag sköta i sömnen. Jag vet, det har du alltid gjort, käraste. Men när Basil är på semester så förväntar jag mig att du vet vem håller sig vaken. Nej, nu är det inte för sent att ändra. Ge dig iväg nu, Basil. Det är en order. Skyll er själva. Stranden och gasen i botten. Farväl! Farväl! Och nu om du ursäktar, älskling, så har du vet vem några papper att gå igenom före eftermiddagslurer. Basil!
Sätt igång! Vad var det du ville, Babar? Hej, jag... Innan ni säger något till Snod så vill jag visa er mitt intyg från Dr. Kapolos som befriar mig från ytterligare karuselltester. Det är något med balansen. Men det är inte möjligt. Jag vill också ha ett. Det var inte det jag tänkte på. Nej, jag tror jag vet hur vi ska få hit varorna. Utmärkt! Hur då? Vi kan ju transportera hit dem på floden. Ja, då kan vi ha dem här redan imorgon. Och vi kan öppna som planerat. En briljant idé, Snod. Genialisk! Men den håller inte. Va? Ers majestät. Om vi använder floden så måste ju vi passera med lasten genom Noshörningslandet. Och? Då måste vi ha kung Rataxes tillstånd att få göra det, eller hur? Ja, just det. Det är riktigt. Bara pappersarbetet skulle ta 2 månader. 2 månader? Om inte mer. Där är flodrättstillstånd 24-B, vattenvägsrätt H-2O och så naturligtvis genomfartsskatten, för att nämna några. Nej, vi kan inte vänta i 2 månader till. Va? Jag föreslår att vi sätter igång omedelbart. Snod, är ni inte lite väl otålig? Äsch, precis som om Rataxes inte brukar tänja på reglerna ibland. Och dessutom, vad skulle kunna hända? Men någonting hände, eller hur, pappa? Det kan man nog säga, Flora. I min iver att få öppna nöjesfältet så hade jag glömt bort den noshörning som skulle ta alla chanser att förvandla mitt lilla misstag till en krigshandling. General Pamir. Men kolla, vad är det som kommer här då? Elefanter! Är det någonting jag hatar mer än elefanter så är det Celestville elefanter. Det ser ganska oskyldigt ut. Färp dig, Rufus! Det är precis det de vill att du ska tro. Har de skickat in någon H-2O? Nej. Flodrättsansökan? Nix. Nix. Just det. De försöker hålla det hemligt. Jag måste ju faktiskt erkänna att det är ruter i den där babar. Det har jag alltid tyckt. Jag hatar rutor! Vad står det på lådorna? Det står G-A-M-E-S. Games. Det är engelska och betyder spel. Det är spel. Fel! Det är vad de vill att vi ska tro att det är. Det där betyder... Och hör nu noga på mig. Granater, atombomber, maskingevär, eldkastare, stridsvagnar. Oj, det var en kod. De där lådorna är fulla med kanoner, granater och bazookis. Bazookas. Bazookas då! Den här chansen har jag väntat på länge. Chansen att anfalla Celestville med min armé. Jag menar, vad ska man med en armé till om man inte får använda den? Det blir nog inget. Vi får aldrig genom en krigsförklaring hos herr Basil. Hjälp! Skärp dig, Rufus! Har du inte hört? Basil har semester och Rataxes har tagit över. Att få honom att skriva under krigsförklaringen kommer att bli lika enkelt som att stjäla godis från ett barn. Jag ska alltid ge den där bara en riktig styrkedemonstration. Rataxes. Bara 4444 blanketter kvar. Hur klarar Basil det här? Vänta lite! Det räcker väl med att jag skriver under. Ingen har ju sagt att jag ska läsa dem. Jag anmäler vår armés stolte ledare, våra kämpande styrkors fader, en enastående yrkesmilitär, general Pamir! Släpp in honom! Det gäller de där falska elefanterna, de har något skumt på gång. Är det någonting jag hatar mer än elefanter? Så är det, Celestville elefanter, jag vet! Vad vill du? De transporterar vapen genom vårt territorium! De håller säkert på och röstar för krig!
Ja, men var inte löjlig. Babar må vara en hopplös korkskalle, men han är en fredlig hopplös korkskalle. Tro mig, man kan inte lita på elefanter. Vi måste agera nu. Vad är det? Åh, inget särskilt, bara plan 42-H. Tack, ers majestät. Det är Ruter i er. Jag trodde du hatade Ruter. Det gör jag, men i ert fall gör jag ett undantag. Vad i hela världen kan plan 42-H vara för något? Kom igen nu då! Sådär, ja! Kom igen nu, Babar! Babar! Det här är förskräckligt! Det är fruktansvärt! Det är plan 42-H! Vad i hela världen pratar ni om? Nordhörningslandet har just förklarat krig mot Sellesvill! Va? Jag skulle aldrig ha varit så otålig. Vad är jag för kung egentligen? En kung som handlat med sina undersåtars bästa för ögonen. Men istället för att klandra dig själv, Babar, får jag föreslå att vi struntar i orsaken till problemet och istället koncentrerar oss på lösningen. Tack, Cornelius. Du är en bra rådgivare. Nå, vad tycker du att vi ska göra? Det enda sättet att stoppa kriget är att prata förstånd med Ataxes. Ers majestät, vart tar ni vägen? Till Noshörningslandet. Skynda på, mina krigare. Jag vill anfalla Sellesvill redan ikväll. Hepp, två, tre, fem. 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 Oj, Ataxes menar visst allvar. Hela armén är på väg. Du kan dra åt skogen, Basil. Om du vore här och skötte mitt jobb som du brukar, så hade jag sluppit den här röran. Vi får inte anfalla Sellesvill. Nej, det vore väl inte särskilt grannsämjelikt. Jag måste tänka. Jag undrar vad Basil skulle ha gjort i den här situationen. Troligen ingenting. Ingenting? Jag får ju inget gjort om jag ska göra ingenting. Jag måste ju göra någonting. Jag menade bara att herr Basil nog skulle låta Babar stoppa kriget. Så du menar att jag bara ska luta mig bakåt och låta Babar lösa våra problem? Det har ju alltid fungerat förut. Här är ett meddelande. Inte nu, jag tänker. Men det är från general Pamir. Han har satt sin första krigsfånge i fängelse. Ja, ja. Så länge Babar finns kvar borta i Sellesvill så har ju jag inget att oroa mig för. Ja, men det är Babar som är fängslad. Va? Det här var just snyggt. Helt enkelt storartat. Hur ska jag kunna stoppa krig när jag sitter inlåst? Jag måste ut härifrån! Babar! Du ska ju vara i Sellesvill och ordna upp den här röran! Vad gör du där inne? Jag har semester! Men det trodde jag du visste om! Lägg av! Nu måste vi se till att du kommer hem igen! Ingen skymt av noshörningarna, trubadur. Åh, skönt. Härliga nyheter. Kung Babar har stoppat kriget. Bättre upp. Förnödenheterna till nöjesfältet har just anlänt. Jaha, det var ju bra. Cornelius. Se efter om det inte finns några vita flaggor i leveransen. Vita flaggor? Vad ska du ha dem till? Kapitulera såklart! Vid alla vilda snablar, nu börjar allvaret. Läget såg verkligen hopplöst ut.
Noshörningsarmén hade slagit läger alldeles utanför slottet och väntade bara på att general Pamir skulle ge dem order att anfalla. Jag har alltid vetat att du är en skojare. Vad menar du med att smuggla bazookas inom mitt territorium? Bazookas? Var har du fått det ifrån? De där lådorna var fyllda med priser, sockervadja och spel. Spel? Till vårt nya nöjesfält. Jag vet att vi inte har bett om ditt tillstånd, men det är ingen skäl att förklara krig mot oss. Men jag vill inte ha något krig, jag blev lurad! Men jag begriper inte vem som skulle vilja lura dig och förklara krig. General Pamir. Om det inte är vi två, vem är då orsak till allt det här? General Pamir! Jag ska ge den där stridslyssna lilla sprätten! Fick Rataxi stopp på den där generalen? Nej, riktigt så enkelt var det inte. Krigsförklaringen gav general Pamir fullständig kontroll. Rataxis hade ingen rätt att stoppa honom och nu återstod det bara för oss två att försöka bekämpa armén med de enda vapen som stod till buds. Kommer det här verkligen att funka? Ja, det måste det. Kom nu så sätter vi igång. Nå, elefanter! Hur ska ni ha det? Kapitulation eller krig? Vi kapitulerar omedelbart. Vi tänker försvara vårt land. Vänta lite, vi har inte bestämt oss. Vi tänker inte ge oss utan strid. Varför ska du vara så envis? Vi är redo, Pamir. Pass på, vi anfaller när jag säger till. Klara? Är du redo? Redo! Färdiga! Ja, nu är det färdigt. Gå! Kung Babar! Vi är räddade! Attack! Rätt igång bara! Den här elefanten borde få en medalj! Attack! Dags för kolasmeten, Rataxis! Jag kommer! Ska ni gå redan? Men vad? Reträtt! Hur bar du dig åt, Babar? Ja, det gick med lite tur, Cornelius. Och med mycket hjälp av Rataxis. Rataxis? Rataxis! Vad i all glödhet är det du gör? Har du bytt sida? För en gång skulle jag på elefanternas sida, Pamir. Men alla vapen vi såg då? De tänkte anfalla oss först. Kom här, Pamir. Det finns inga vapen i lådorna. Se själv! General, det är inte bazookas. Det är spel! Jag hade fel. Du är avskedad! Va? Kom och pröva lycka bara. Kasta ringa på noshörningen. Vi har en vinnare! Gäng, va? Om
30 år går vi i pension. Håll tyst och dela ut priserna istället. Nu tycks familjen ha fått en läxa. Det har jag också. Jag har lärt mig att regler är till för att följas. Och jag att jag måste vara mer på alerten i mitt arbete. Istället för att skälpa över allting på basin. Tackar du ljudmjukast i skyggen. I så fall så tar jag ut 6 veckor till. Nej, basin! Vänta! Kom tillbaka! Kom tillbaka, sa jag! Tänk va? Allt det där hände bara för att du var otålig. Just det, Flora. Man har inget att förlora på att visa tålamod. Se där, kön är slut. Ja! Nu kan vi åka Paris i jag står nog över den här turen. Jag med. Jag tror jag vill prova någonting annat. Det här var mycket bättre. Jaså, det tycker ni. Kan vi inte gå av nu? Tålamod, pappa. Tålamod.